där. Ja, det är dags igen. 70-talet i våra musikanthjärtan har ännu inte tagit slut. Och från och med nu har ni ännu en timme på er att njuta av bland annat Anders Neglins Hit Machine. Och att kvällens artister ser ut så här på de här bilderna måste bero på att de är tagna en gång på 70-talet.